I den här uppgiften så ska jag ge ett exempel på ett mönster med stickor vars figur nummer 1 består av S-stickor enligt det där sambandet 2 plus 5 N. Och då är det så att den första figuren ska innehålla 7 stycken stickor. Och då kan jag rita på följande sätt. Att jag ritar 2 stycken kvadrater som jag ritar ihop med varandra. Så där har jag en sticka, två stickor, tre stickor, fyra stickor, fem stickor, sex stickor och 7 stickor. Så att då har jag en figur som består av 7 stycken stickor. Sen så gör jag likadant här borta för figur 2. Här har jag 7 stycken stickor och så ska jag lägga på 5 stickor. Och då lägger jag en där, en där och en där. Och en där och en där. Så nu har jag 12 stycken stickor och då blir det en sån här fyrkant, eller 4 stycken kvadrater som sitter ihop med varandra. Och i figur 3 så ska det vara 17 stickor, så då ritar jag en sån här. Den innehåller 7. Och så sen en sån där innehåller ju 5. Så ritar jag en sån där till som innehåller 5. Och då har jag 17 stycken stickor. Så där kan man rita det här mönstret.